Fader. Gracias, Señor, por tu Espíritu Santo, Tack Señor. Herre för din helige Ande. Gracias, Señor, porque tú nos sacaste, Señor, de los confines de la tierra, Señor. Tack Herre för du tog oss ur mörkrets ände. Nos has puesto en este lugar, Señor, Du har satt oss på den här platsen para que podamos bendecir este país, Señor. för att vi ska välsigna det här landet, Yo te doy Herre. gracias, Señor, por cada uno de los que está hoy aquí, Señor. Och jag tackar dig för alla som är närvarande här Por idag. los que han venido por primera vez, Señor. För de som har kommit hit för första Porque no gången. importa quién hable, Señor. Spelar ingen roll vem som är här. Siempre que venga la palabra de ti, Señor. Utan om ordet kommer från dig. Señor, abrimos nuestro corazón, Padre. Vi öppnar våra hjärtan inför dig. Nuestro entendimiento, Señor. Vårat förstånd, Herre. Para que nos hable en esta tarde, För Señor. att du ska tala till oss den här Habla kvällen. directo a nuestro corazón, Tala Señor. direkt till våra hjärtan, Herre. Disponemos todo, Señor. Och vi lägger allting, Herre. Para que tu Espíritu Santo, Señor, hable directo al corazón, För Señor. att din helige Ande ska kunna tala direkt till våra hjärtan. Y que podamos salir, Señor, transformados de este lugar hoy día, Och Señor. att vi ska kunna komma ut ur det här, Yo ur te den här pido församlingen. por los till que han varandra. venido por primera vez, Señor. Jag ber dig för de som är här för första gången. Yo no sé quiénes son, pero tú los conoces, Señor. Jag vet inte vilka ni är, men Gud Tú känner los er. creaste, Señor, para ti. Du har skapat dem, Herre, för dig. A cada uno de los que está aquí, tú los creaste para ti, Señor. Var och en av oss som är här idag har du skapat för dig, Porque Herre. nada hubiese hecho si no hubiese sido por ti, Señor. Att ingenting vore gjort om det inte vore för dig, Herre. Todo es creado por ti y para ti, Señor. Allt är skapat av dig och för dig, Herre. Bendecimos esta tarde, Señor, y Vi esta palabra. välsignar den här kvällen och ditt ord, Herre. Y a toda la gente también que está mirando por el internet, Señor. Och till alla de som kollar via internet Los också. bendecimos en el poderoso nombre de Vi Jesucristo, välsignar Señor. dem i Jesu Kristi mäktiga namn. Amén. Amen. Amén. Gracias, Señor. Amen. Hace un tiempo atrás, hace unas semanas atrás, För cirka några veckor tillbaks me había juntado con el pastor Hernán så hade jag pratat med pastor Hernan. y empezamos a ir empezamos a ir viendo un poquito el tema, ¿no?, de hoy. Och vi började se över temat som skulle predikas för idag. Y yo le decía, pastor, ¿sabe qué? Och jag sa till pastorn, vet du vad? A mí me gusta leer en los evangelios Jag tycker om att läsa det nya testamenten y ver cuando personas och att se personerna como usted y como yo som är som dig och som mig, tuvieron un encuentro con Jesús. som hade ett möte med Herren. Hace un poquito más de 2000 años atrás, För cirka 2000 år tillbaka las personas eran igual que nosotros. så var personerna precis som vi. Hubo encuentros con Jesús en el trabajo, De träffade Herren på jobbet, por la calle cuando Jesús caminaba. på gatan, för Jesus vandrade på gatorna. Muchísima gente tuvieron un encuentro con Jesús por casualidad. Det var massvis med människor som träffade Herren av en tillfällighet. Vinieron personas enfermas. Det kom sjuka människor. La palabra dice que el Señor sanó a todos. Det står i Guds ord att Herren helade alla. Entonces vemos que hay una necesidad vital Så då ser vi att det finns ett levande behov de tener un encuentro con Jesús. att ha ett möte med Jesus Kristus. La palabra dice que a través de Jesús, como decía nuestro hermano Abraham acá, Det står att, precis som våran broder bad här, att genom Jesus Kristus es el único camino al Padre. är det den enda vägen som för oss till Fadern. No existe ni una otra posibilidad Det finns ingen annan möjlighet som existerar de poder llegar al Padre för att kunna komma till Fadern y tener vida eterna, och att kunna ha evigt liv. si no es a través de Jesús. Om det inte är genom Jesus Kristus. Entonces Jesús, cuando anoche me mandaba un mensaje un hermano, Så i natt kunde jag minnas ett budskap från en broder, un SMS, ett sms. y me dice, en el SMS decía algo que a mí me impactó. Och det han skrev, det imponerade mig. Israel a lo largo de su historia Att Israel under hela sin långa historia siempre tuvo personas, fanns det alltid människor, líderes, ledare, que estuvieron al frente, som stod framför, que eran enviados por Dios som var ledda av Gud para poder librar al pueblo de Israel. för att kunna leda Israels folk. Moisés, por ejemplo, lo liberó afuera de Egipto, Moses räddade Guds folk ut ur Egypten till exempel. pero cuando llegó el tiempo Men när tiden kom y la promesa se cumplió, och syftet fullbordades, el Padre envió a su Hijo så gav Fadern sin son para rescatarnos a nosotros. för att rädda alla oss. Él mismo Han kom vino
Han kom. para que a través de Él För att genom honom podamos ser salvos. så kan vi få frälsning. Es la única manera. Det är det enda sättet. Dios mismo bajó. Gud själv kom ner. La sangre de Jesús es suficiente. Och Jesus blod är tillräckligt. ¿Sabe qué? Vet Cuando ni usted vad? lava ropa, När du tvättar dina kläder lo lava con agua limpia. så tvättar ju du dem med rent vatten. Dice que Jesús no vio pecado, Det står att, i ordet står det att Jesus såg inte synden. era la única sangre Det var det enda blodet limpia som var så rent para limpiarnos a nosotros. för att kunna rena oss. Con agua limpia, sangre limpia, que no vio pecado. Rent vatten, rent blod som inte såg synden. Era la única manera Det var det enda sättet de que podamos ser limpios för att vi ska kunna bli fullständigt a través del renade sacrificio de Jesucristo. genom Jesu Kristi offer. Entonces Jesús le decía a los discípulos, los discípulos preguntaban, muéstranos al Padre, muéstranos. Och då sa lärjungarna till Jesus, men visa oss vem Fadern är. Dice, yo estoy en el Padre, Och då sa Jesus, jag är i el Fadern Padre está en mí. och Fadern är i mig. Síganme a mí. Följ mig. Y esta es una palabra clave, síganme a mí. Och det här är ett nyckelord, följ mig. Entonces vinimos, y ahora podemos decir que empecemos a hacer un ejercicio nosotros mismos, Och nu kan vi säga att vi gör det här som en övning. nuestro viaje al Señor. Att våran ledning mot Gud. ¿Cómo llegaron ustedes a Jesús? Hur kom du till Herren? Vayan pensando en ese tiempo, ¿qué hizo Dios? Conectó esto, y de repente me encontré con una persona Vi kanske tänker att Gud kopplade ihop den här människan med den här människan och så mötte jag Gud genom dem. y vi a Jesús Och så såg jag Jesus y lo tomé. och jag tog emot honom. Veníamos con heridas del pasado, Vi kom med sår från det förflutna, con vacíos en el interior, med tomhet inom oss, con enfermedades. med sjukdomar. Algunos simplemente vieron un milagro en la vida de otra persona. Vissa kanske bara såg ett mirakel i någon annan människas liv. Y la palabra dice, si no me creéis a mí, creéis por mis obras. Och det står i ordet att om du inte tror på mig, tro på mina verks skull. Y así le dimos una oportunidad al Señor. Och då gav vi då en chans till Herren. También vemos que si Jesús se encontró Vi märker också att Jesus mötte con gente pobre, med fattiga människor, con gente que tenía mucho dinero, med människor som var väldigt rika. pero todos tuvieron una diferente, Men alla hade någonting som var olikt. una diferente forma de recibir lo que Jesús tenía. Alla hade ett helt annorlunda sätt att ta emot det Gud gav dem. Muchos decidieron seguirle, Många beslöt sig för att följa Herren. otros pensaron que, él era el Mesías prometido, Och många tänkte, aha, han är den trolovade Messias. pero no me animo a seguirlo. Men vi kan inte följa honom. Lo puedo tomar, puedo creer, sí, creo que es él. Jag kan ta emot honom, jag tror på honom, jag tror att det är han. Pero lo que yo creo, lo que mi familia cree, Men det jag har trott på, det min familj tror på, es más fuerte. det är starkare. Y no lo puedo tomar. Och jag kan inte Y no lo riktigt puedo ta seguir. emot honom, jag kan inte riktigt följa honom. Otros Andra, decidieron, wow, hemos encontrado al Mesías. de beslöt sig för att ja, vi har träffat Messias. Vengan, Kom, que lo seguimos. vi ska alla följa honom. Y esos cambiaron la historia. Och de förändrade historien. Y ese es el punto. Och det är det det handlar om. Que cambiemos la historia, que sigamos haciendo la obra de Vi Jesús. ska fortsätta förändra historien, fortsätta göra Herrens verk. Amén. La salvación Frälsningen es tomar la obra de la cruz. är att ta korsets verk, Aceptar a Jesucristo att acceptera Jesus Kristus y tomar la obra de la cruz. och ta emot korsets verk. El ser un discípulo Att vara en lärjunge es tomar nuestra propia cruz är att bära vårt eget kors y seguir a och Jesucristo. följa Jesus Kristus. Amén. ¿Me van siguiendo hasta ahí? Sí. Följer ni med eller? Porque la palabra dice que a todos los que le recibieron För det står i Guds ord att alla de som har tagit emot Herren, tienen el derecho de ser hijos de Dios. de har den rättigheten att vara Guds barn. En una simple oración. I en enkel bön. No sé si han venido por primera vez alguno acá. Jag vet inte om ni har kommit hit för första gången Hoy någon es día de här. salvación. Idag är frälsningens dag. Hoy es día de salvación. Idag är frälsningens dag. Recibir a Jesús Ta emot como Jesus tu Señor y Salvador, som din Herre och frälsare. y tu
vida empieza a cambiar. och ditt liv kommer börja förvandlas. El Espíritu Santo empieza a hacer una obra Den helige Ande börjar göra ett verk i dig que no tiene fin hasta que Él venga. som inte har ett slut förrän han kommer tillbaks. Amén. No hay absolutamente nada Det finns absolut ingenting que tú puedas hacer, som du kan göra själv. cualquier obra que tú puedas hacer Vilken gärning du än kan göra para poder alcanzar esa salvación. för att kunna nå den frälsningen. Es solamente aceptando a Jesucristo. Det är bara genom att acceptera Es la Jesus única Kristus. manera. Det är det enda sättet. Nosotros yo venía, bueno, mi familia tenía la religión católica, digamos. Min familj kommer från katolicismen. Me bautizaron, De döpte mig. intentaron hacerme más santo, De försökte ge mig ännu mer avgudade. intentaron todo lo posible, De försökte göra det mest möjliga, pero no pudieron. men de kunde inte. Solamente Jesús lo hizo. Bara Jesus gjorde det här. No hay nada, absolutamente nada que los padres, porque dice que no es por voluntad de hombre, Det står att det inte är av människans vilja, sino porque a Él le plació utan för att det satte sig i Herrens hjärta venir y salvarte. att komma för att Y hacerte rädda dig santo. och för att göra dig helig. Solamente a través de Jesús. Det är bara genom Jesus. Y ahí vamos a ver dos historias hoy. Och vi ska se två historier idag De una persona que tuvo un encuentro con Jesús om en person som mötte Jesus y que no lo quiso seguir. och som inte ville följa honom, Y otro que tuvo un encuentro con Jesús och en annan som hade ett möte med Gud, med Jesus, y cambiaron prácticamente toda la historia. och de förändrade praktiskt taget hela historien. Amén. Amen. Vamos a ir a Mateo 4, 17 al 20. Vi ska gå till Matteus evangeliet kapitel 4. No, perdón, Mateo 19 primero. ¿Sí? Vi ska gå till Matteus evangeliet 19 först. Espera. No, perdón. Mateo 4, 17, 20. Sí. Och Matteus evangeliet kapitel 4, 17 al 20. vers 17 till 20. Från den tiden började Jesus predika och säga: omvänd er, ty himmelriket är nu här. Och när Jesus vandrade ut med Galileiska sjön, då fick han se två bröder, Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas. De kastade ut nät i sjön, de var fiskare. Och han sa till dem: följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de näten och följde honom. Amen. Amén. Dice, desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir: arrepentíos porque el reino de los cielos se ha acercado. Andando Jesús junto al mar de Galilea, vio a dos hermanos, Simón, llamado Pedro, y Andrés su hermano, que echaban la red en el mar, porque eran pescadores. Y le dijo: venid en pos de mí, y os haré pescadores de hombres. Ellos entonces, dejando al instante las redes, le siguieron. Ahí vemos una de las historias. Vi såg en av historierna här. Jesús se encuentra, ellos estaban trabajando, Jesus möttes av två arbetande män, un día normal, en helt normal dag. no pescaban nada, De hade inte fått upp någon fisk. y viene Jesús. Och så kommer Jesus. Y le dice: síganme. Och han säger: följ mig. ¿Sabe que hay una película Vet ni, det finns en film en inglés på engelska. que es una película de Jesús Det handlar om en film om Jesus. cuando tiene ese encuentro con Pedro? När han har det här mötet med Petrus. Y a mí me gusta cuando Jesús le responde a Pedro, Jag tycker om det där när Jesus svarade Petrus. porque Pedro le dice: pero ¿qué vamos a hacer? Och Petrus säger till Jesus: men vad ska vi göra? Y Jesús le dice: Och Jesus säger till honom: change the world, förändra världen. cambiar el mundo. Förändra världen. Es tremendo, sígueme. ¿Y qué vamos a hacer? Följ Cambiar mig. el mundo. Petrus säger: men vad ska vi göra? Och Herren säger: vi maravilloso. ska förändra världen. Amén. Y ahora tenemos otra historia. Och nu har vi en annan historia. Mateo 19. Matteus evangeliet kapitel 19, vers 16. Från och med vers 16. Så Matteus evangeliet kapitel 19, vers 16 till 30. Det står där: Jesus och den rika unge mannen. En man kom fram till Jesus och frågade: mästare, vad ska jag göra för gott att få evigt liv? Och Jesus sa till honom: varför frågar du mig om det goda? En är den gode, och vill du gå in i livet så håll buden.
Han frågade honom, vilka? Jesus svarade, du ska inte mörda, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt, hedra din far och mor och du ska älska din nästa som dig själv. Då sa den unga mannen till Jesus, allt detta har jag hållit, vad är det mer som fattas? Och Jesus svarade, vill du vara fullkomlig, gå och sälj vad du äger och ge åt de fattiga. Då ska du få en skatt i himlen. Och kom sen och följ mig. När den unge mannen hörde detta gick han bedrövad sin väg, ty han ägde mycket. Och Jesus sa till sina lärjungar, amen säger jag er, det är svårt för en rik att komma in i himmelriket. Ja, jag säger er, det är lättare för en kamel att komma in genom ett synålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. När lärjungarna hörde det blev de mycket förskräckta och sa, vem kan då bli frälst? Jesus såg på dem och sa, för människor är det omöjligt, men för Gud är allting möjligt. Då tog Petrus till orda och sa, se, vi har lämnat allt och följt dig. Vad ska vi få för det? Och Jesus sa till dem, amen säger jag er, vid pånyttfödelsen, när Människosonen sätter sig på sin härlighetstron, då ska också ni som har följt mig sitta på 12 troner och döma Israels 12 stammar. Och var och en som för mitt namns skull har lämnat hus, eller bröder, eller systrar, eller far, eller mor, eller barn, eller åkrar, han kommer att få 100-falt igen och ska ärva evigt liv. Men många som är de första ska bli de sista, och många som är de sista ska bli de första. Amén. Amen. Dice, entonces vino uno y le dijo, maestro bueno, ¿qué bien haré para tener la vida eterna? Y él le dijo, ¿por qué me llamas bueno? Ninguno hay bueno sino uno, Dios. Mas si quieres entrar en la vida, guarda los mandamientos, le dijo. ¿Cuáles? Jesús dijo, no matarás, no adulterarás, no hurtarás, no dirás falso testimonio, honra a tu padre y a tu madre, y amarás a tu prójimo como a ti mismo. El joven le dijo, todo esto lo he guardado desde mi juventud. ¿Qué más me falta? Jesús le dijo, si quieres ser perfecto, anda, vende todo lo que tienes y dalo a los pobres, y tendrás tesoro en el cielo, y ven y sígueme. Oyendo el joven esta palabra se fue triste porque tenía muchas posesiones. Entonces Jesús dijo a sus discípulos, de cierto os digo, que difícilmente entrará un rico al reino de los cielos. Otra vez os digo, que es más fácil pasar un camello o por el ojo de una aguja que entrar un rico en el reino de Dios. Sus discípulos, oyendo esto, se asombraron en gran manera, diciendo, ¿quién pues podrá ser salvo? Y mirándolo Jesús le dijo, para los hombres esto es imposible, mas para Dios todo es posible. Entonces respondiendo Pedro, le dijo, he aquí, nosotros lo hemos dejado todo y te hemos seguido. ¿Qué pues tendremos? Y Jesús le dijo, de cierto os digo, que en la generación, cuando el Hijo del Hombre se siente en el trono de su gloria, vosotros que me habéis seguido, también os sentaréis sobre 12 tronos para juzgar a las 12 tribus de Israel. Y cualquiera que haya dejado casas, hermanos o hermanas, o padre o madre, o mujer, o hijos o tierra, por mi nombre, recibirá 100 veces más y heredará la vida eterna. Pero muchos primeros serán postreros y postreros serán primeros. Amén. Amen. Ahí vemos dos diferentes situaciones. Vi ser två helt olika situationer. Una persona adinerada, En person med mucho dinero, mycket pengar, que tenía muchísimas posesiones, dice la palabra, som hade många ägodelar, står det i Guds ord, que había guardado todos los mandamientos, som hade bevarat alla Guds budord. y viene y tiene ese encuentro con Jesús y le pregunta, ¿qué haré? Le dice. Och han kommer, möts av Jesus och säger, vad ska jag göra? Y le dice, entrega todo lo que tienes y dalo a los pobres, Och Herren säger, sälj alla dina ägodelar, ge till de fattiga y ven y sígueme. och kom sen och följ mig. Sígueme, dice. Följ mig, säger han. Y la Biblia dice que el joven se fue muy triste, Och det står i Guds ord att den här porque unga tenía mannen muchas posesiones. han gick bort väldigt bedrövad för att han hade många ägodelar. Jesús no estaba interesado en las posesiones del joven, Jesus var inte intresserad av den här rika mannens ägodelar. nunca los tuvo. Han var aldrig intresserad. Él estaba interesado en el corazón de él. Han var intresserad i den här mannens hjärta. Y después tenemos otra historia, que es Pedro, Och sen har vi en annan historia som är Petrus, que lo sigue. som följer honom faktiskt. Vemos una persona que lo conoce, lo recibe, dice sí. Vi ser en person som möts av honom, tar emot honom, sen följer honom. Pero Pedro Men Petrus, Pedro lo hace Señor de su vida.
Men Petrus gör honom till Herren i sitt liv. Y eso hablábamos al principio. Och det var det vi pratade om i början. Tú lo puedes recibir como Señor y Salvador de tu vida, Du kan inte ta emot honom som Herren i ditt liv. pero hay un paso más. Du kan ta emot honom som Herren i ditt liv, men det finns ett steg till. Hacerlo realmente, Att göra det verkligen, Señor, att göra honom verkligen till Herre. amo sobre tu vida. Herre över ditt liv. Son dos cosas totalmente diferentes. Det är två helt olika saker. Soy salvo, Jag är frälst, pero todavía sigo viviendo como yo quiero. men jag lever fortfarande så som jag vill. Todavía hago lo que yo quiero. Jag gör fortfarande vad jag Mi vill. voluntad todavía se hace. Min vilja görs fortfarande som Pero jag vill. cuando Él es Señor de tu vida, Men när han är Herren i ditt liv, empiezan a suceder cosas. då börjar det ske saker. La voluntad de Dios se empieza a hacer en tu vida. Guds vilja börjar ske i ditt Él liv. empieza a reinar en tu vida. Han börjar regera i ditt liv. Amén. Amen. El Señor es hermoso. Herren är underbar. Amén. Gracias, Amén. Señor. ¿Sabe qué? Vet ni vad? Tengo autoridad Jag har auktoritet para hablar de una persona. för att tala om en person. Y esa persona soy yo. Och den personen är jag. Porque mire, le voy a contar la diferencia Jag ska berätta skillnaden entre recibir al Señor att ta emot Herren y hacerlo Señor. och att göra honom till Herre. Yo vivía en Buenos Aires, Jag levde i Buenos Aires, jugaba, Argentina. jugaba al fútbol Jag spelade fotboll en una ciudad que se llama Quilmes. i en stad som heter Quilmes. En el año 2003, Det var år 2003. bueno, vivíamos muchos chicos así en una casa. Så det var många grabbar som levde där i samma hus. Era un desastre. Det var en katastrof. Pero esa fue la primera vez que yo escuché, ahí fue la primera vez que escuché el nombre de Jesús. Men det var första gången jag hörde namnet Jesus. Por eso le digo a ustedes que hagan un ejercicio cuando escucharon por primera vez a Jesús. Det var därför jag sa till er, gör en övning och kom ihåg när ni hörde Jesu namnet första ¿Cuándo fue la gången. primera vez? När var er första gång? ¿Sabe que fue a mitad de la noche? Det var här var vid midnatt ungefär. Yo creo que el Señor Jag tror att Herren, acomodó los planetas, han la alla planeter i rätt riktning. mandó un ángel, Han sände en ängel. me apretó la vejiga, urinblåsa, Ja, han tryckte mig på urinblåsan y me mandó al baño. och han skickade mig till toaletten. Y cuando voy camino al baño, Och när jag är på väg att gå till toaletten, yo me acuerdo como si fuera hoy a la jag kommer mañana. ihåg som att det skulle vara i morse. Y cuando voy al baño, Och när jag går på väg till toaletten encuentro un discípulo. så Escuchen. möts jag av en lärjunge. Lyssna. Un discípulo, uno de los jugadores de fútbol ahí, En lärjunge som var en av de fotbollsspelarna där. con 3 chicos alrededor sentados, Och han satt bredvid 3 andra killar y él hablando de Jesús. och han pratade där om Jesus. Entonces yo paso, Och då går jag förbi, voy al baño, jag går till toaletten y cuando salgo, voy camino a la pieza, och när jag går ut därifrån och på väg till sovrummet, me dice, Rodrigo, då säger han Rodrigo. y me doy vuelta. ¿Sí? Och så vänder jag mig om. Ja, Vení, kom, estamos hablando de Jesús. ¿No? kom, vi pratar om Jesus. Ah, Aha. bueno, me senté, Ja, men jag satt mig ner i alla fall där. y fue la primera vez que escuché el nombre de Jesús. Och det var första gången jag hörde namnet Jesus. Nos empezaron a invitar De började göra en inbjudan till mig a una reunión días miércoles, för ett möte som hölls varje onsdag. donde se juntaban todos los jugadores de fútbol Där alla fotbollsspelare samlades en Buenos Aires, i Buenos Aires, Argentina. jóvenes Det var ungdomar y otros jugadores que ya jugaban en equipo de primera. och andra spelare som spelade i första division. Entre todos esos jugadores de los jóvenes estaba este chico que juega en el Mónaco, Radamel Falcao, se llama, un chico de Colombia. Och bland alla de här fotbollsspelarna var en annan Éramos ung man todos chiquititos. som hette Rafael från Colombia och vi alla andra var mindre, vi var små. Y bueno, la verdad que todos los miércoles íbamos Så vi gick dit varje onsdag porque, bueno, en la pensión comíamos fideo todos los días, för att där vi bodde så åt vi nudlar varje dag. pero ahí traían unas empanadas, Men där pizza, tog de med sig piroger och pizza y era rico, en serio. och det var gott. Me acuerdo que estábamos orando. Jag kommer ihåg att vi alla här bad. Pero ¿sabes? O sea, las cosas que Jesús hace para hablarte es tremendo. Det är så stort sakerna som Jesus gör för att bara tala för dig.
yo creo esa palabra, todo fue creado por Él y para Él. Vos no fuiste creado para vos mismo, vos fuiste creado para Él. Jag tror på det där ordet. Allt är skapat A- av Gud och a för pes- Gud. A pesar de que corra, que no quiera, fuiste creado para Él. Vare sig du springer eller inte, du är skapad för Gud och av Gud. Nos sentábamos todos así, Så vi alla grabbar, vi satt oss där i en ring. comenzaban a orar Vi började be y era lo último que hacíamos, ¿no? och det var det sista vi gjorde på den Y dagen. entraba la comida, Och så kom maten in. se sentía el olor. Man kände matlukten. Y mi amigo que estaba del otro lado Och min kompis som var på andra sidan, me chistaba, "Shh", han visslade till mig. "Shh." y levantaba, abríamos los ojos y me decía, la comida. Och så öppnade vi ögonen och sa maten. Íbamos para comer, Så vi gick dit endast för att äta. pero yo me acuerdo cada palabra Men jag kommer ihåg varje ord que ellos nos daban. som de gav oss. Y han orado por nosotros. Och de har bett för oss. Y si hoy estoy acá, Och om jag står här idag seguramente fue por la oración de ellos también. så var det säkert för deras bön de hade för mig. El tiempo pasó. Tiden gick. Eso fue el año 2003. Det här var året 2003. Todos los años yo hablaba en ese tiempo, mi esposa era mi novia. Varje dag så talade jag, på den tiden var min fru min flickvän. Allá está, ustedes ven así mariposa y pájaro así. Bueno, esta es ella que está ahí sentada. Hon som sitter där bland fjärilar. ¿Eh? Bueno, en todo ese tiempo yo conocía de Jesús, yo conocía de la palabra, conocía un poco. Hela den tiden så jag kände till Guds ord, jag kände till om honom. Yo lo había recibido, Jag hade ju tagit emot honom. pero mi vida, Él estaba todavía sentado yo en el trono de mi vida. Men i mitt liv så satt jag fortfarande i min Jesús egen todavía estaba al tron. costado. Och Jesus var bara vid sidan om. No tenía todo el espacio Jag hade inte hela det där utrymmet que debía tomar en mi vida. som borde ha tagit Jesus i mitt liv. Entonces yo hablaba con la Ale. Så då pratade jag med Ali, min fru. No, sabes que estamos yendo a unas reuniones Vet du vad, vi håller på att gå till sådana här y hablan de möten. Jesús y Jesús hizo esto. Och de pratar om Jesus, att han har gjort det och det och det. Y sabe que llegaba el fin de semana Och vet du vad, till slutet av den veckan y kom. todo lo que había hablado Och allting som jag hade talat till henne se me caía por el piso. ramlade ner på marken. ¿Por qué? Porque mi vida estaba todavía gobernada por mí mismo. Varför? För att mitt liv var fortfarande styrd av mig. Y yo jugué al fútbol después de Quilmes me fui a jugar a Dinamarca, Efter staden Kilme där jag spelade fotboll så spelade jag vidare i Danmark. me fui a Asia a Så jugar. jag reste till Asien och spelade Anduve por fotboll. todos lados. Jag har varit överallt. Cuando el Señor se empecina con uno, När Herren handlar med dig, tarde o temprano, förr eller senare, caes. så faller du. Yo, donde me iba, hermano, donde me iba, Vart jag än gick, mina syskon, venía un cristiano, så kom en kristen Un fram jugador de till mig. fútbol. En fotbollsspelare. brasilero, de donde sea, Brasilianare, vart han nu än var pero ifrån. traían una Biblia así de grande Men de tog med sig en sån här stor y la bibel ponían al lado de mi cama och de la den bredvid min säng. y yo decía, otra vez. Och jag sa, en gång till. Pero Men yo no le daba el espacio a Jesús. jag gav inte Jesus det utrymmet som han Yo lo behövde. puedo hacer solo. Jag kan göra det här själv. Hay muchos jugadores que lo hacen solo. ¿Cómo yo no lo voy a poder hacer solo? Det finns många fotbollsspelare som gör det själv. Varför skulle inte jag kunna få göra det Hay själv? mucha gente que lo hace solo. Det finns många människor som gör det själv. ¿Por qué yo necesito a Jesús? Varför skulle jag behöva Jesus? Pero no era ese el sentido. Men det var inte det det handlade Jesús om. quería transformar mi vida Jesus ville förvandla mitt liv totalmente. fullständigt. Para eso Él vino, Det är därför han kom. para transformar För tu att vida. förvandla ditt liv. Los años pasaron. Åren gick. En el año 2009 Och så år 2009 me encuentro con un discípulo. så möts jag av en lärjunge. Y hoy es la primera vez que me toca hablar en público. Och idag är det första gången jag talar offentligt. Igual yo quiero honrarlo a él porque él fue la persona con la que yo vi a Jesús. Jag vill även hedra honom idag, för det var genom honom som jag kunde se Jesus. Él es un discípulo de Jesús. Él Han lo var siguió a Jesús. En verklig lärjunge av Jesus, han följde honom. Él dejó todo, estaba jugando en un equipo, en una liga totalmente en lo top, digamos, Han spelade i en annan toppliga y dejó, el Señor le dijo, andate a Asia. och Herren sa till honom, far till Asien. Y él dejó todo Och han lämnade allt y se fue. och han gick. Él dijo, yo no sabía si después de ese lugar me iban a tomar en otro lado. Och han sa, jag vet inte om de skulle ta emot mig på någon annan plats efter att jag har åkt till Asien. Es como si vos trabajás, no sé, en una cosa, que era un trabajo,
Digamos, querés jugar en el Manchester United Det är som att du ska spela i Manchester United y estás jugando en Suecia en el equipo, en la quinta división, digamos. och så spelar du i 5:e divisionen i Sverige. Pero él dejó todo, no le importó lo que podía pasar. Men han lämnade allt, han brydde sig inte om vad som skulle kunna hända honom. Un discípulo lo deja todo. För en lärjunge, han lämnar Pedro. allt. Petrus, Lo dejó todo han lämnade allt y lo siguió. och följde honom. ¿Mm? Él dejó todo, me fui a Asia con él. Han lämnade allt, jag for till Asien med honom. Yo sabía que era el tiempo. Jag visste att tiden var inne. Era el tiempo de hacerlo Señor de mi vida. Det var tid att göra Herren till Herren i mitt liv. Pero necesitaba ese encuentro con esa persona. Men jag behövde det här mötet med den här personen. Él se llama Javier, él está en Bolivia. Han heter Javier Javier, León se llama. han bor i Bolivia. Están trabajando con jugadores de fútbol también. De jobbar också med andra fotbollsspelare. Da mucho fruto. Han ger mycket frukt. Un discípulo da fruto. En lärjunge ger frukt. ¿Mm? Da fruto para vida eterna. De ger frukt för evigt liv. Amén. Amen. Entonces estuvimos ahí en Asia Så då var vi där i Asien. y él me llamaba a las 3 de la mañana, estábamos en diferentes habitaciones. Och han ringde mig 3 på natten, vi sov i olika rum. Y me decía, levantate, vamos a orar. Och han sa, väck, du ska Jag sa, vakna nu, vi "No, ska be No tillsammans. estás loco, vos", le decía. Nej, nej, du är galen. Y de nuevo, y seguía y seguía. Och han fortsatte och fortsatte och fortsatte. Y sabe que dentro mío empezó a... Men inom mig, vet du, Yo sabía que era el tiempo jag visste att tiden var inne. de hacerlo Señor de mi vida. Att göra Jesus till Herren i mitt liv. Y había una lucha, Och det fanns en kamp, porque no quería dejar. för jag ville inte lämna. Pero a los 2 meses, Men 2 månader efter det, un día estábamos en un gimnasio, creo que fue, så var vi i ett gym där. y yo le dije, ok, Och jag sa, okej, yo sé que Jesús es el camino. jag vet att Jesus är vägen. Dejo todo. Jag lämnar allt. Y dije, dejo todo. Jag lämnar allt. Tenía dinero en una valija, Jag hade pengar, estaba bien. jag hade det bra. ¿Mm? Le dije, absolutamente todo mi voluntad, Min hela absoluta vilja, dejo todo y te sigo. jag lämnar allt och jag följer dig Sigo a Jesus. Jesús. Jag följer dig Le Jesus. dije, pero ¿sabes qué? Tengo una cosa, le digo. Men jag sa, vet du, det är en sak No bara. la quiero dejar, pero la voy a dejar si es así. Som jag inte vill lämna, men jag kommer lämna den om det är så. Es mi novia, le digo. Det är min flickvän. Y me dice, no, no necesitas. Och då sa Herren till mig, nej det behöver du inte. Y él me dice, vamos a orar. Och då sa han, vi ska be. Vamos a orar por ella. Vi ska be för henne. Yo le dije, no, imposible. Jag sa, nej men det är omöjligt. No, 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 ella no. Nej, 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 inte hon. No necesita. Nej men du behöver inte be för Yo creo henne. que no. Jag tror inte det. No, esto es imposible. Det där är omöjligt. Ett omöjligt fall. Imagínense el pensamiento mío, Tänk dig mina pero tankar. los planes de Dios. Men Guds planer. Dije, no, esto no va a funcionar. le Jag, digo. jag sa, nej det här kommer ju inte funka. Y él empezó a orar. Och så började han be. ¿Qué pasó? Vad hände? Mi vida, Mitt liv, cuando Jesús se hizo Señor de mi vida, när Jesus gjorde sig Herren i mitt liv, un discípulo da fruto. så ger en lärjunge frukt. Yo empecé a compartir con mi esposa, Jag con mi började novia, dela med mig av ordet med min flickvän. y ella empezó a ver el cambio. Och hon började se en förändring. Yo ya no necesitaba fiesta, Ya- alcohol. Jag behövde inte längre fester, alkohol. Ella empezaba a ser el centro de todo, de mi atención. Hon började bli min uppmärksamhet, vad jag centrerade mig på. Empezó a ver un cambio. Hon började se en förändring. No era como hace varios años atrás, Det var inte som det var för flera år sedan. cuando yo hablaba När jag talade någonting y pasaba una hora y me pasaban a buscar y todo se derrumbaba. och så gick det några timmar så kom de och hämtade mig och sen var allting på golvet. Porque Jesús no era Señor de mi vida. Det var bara för att Jesus inte var Herren i mitt Fue mi liv. Salvador, Han var min frälsare, pero no era mi Señor. men han var inte min Herre. Desde el año 2009, Så från och med året 2009, cuando yo dije, tú eres Señor de mi vida, när jag sa du är Herren i mitt liv Jesus, todo cambió. förändrades allt. Todo cambió. Allt La förändrades. historia, Historien. empezamos a escribir otra historia en mi familia. Vi börjar leva en helt annan historia, jag och min familj. Y eso trae a un discípulo, hermano. Och det för med sig en Te empieza a lärjunge. escribir otra historia. Du börjar skriva en helt annan Y esto historia. significa persecución, Och det här betyder förföljelse.
La gente va a hablar de ti. Människor kommer tala illa om Tus dig. familiares van a hablar de ti. Dina familjemedlemmar kommer tala Pero illa om cuando el dig. Señor empieza a ser el centro de tu vida, Men när Jesus börjar bli centrumet i ditt liv, todo empieza a cambiar. då börjar allt förvandla när han blir mittpunkten. Absolutamente todo. Absolut ¿Por qué? allting. Porque la voluntad de Dios För att Guds vilja es que nadie se pierda. är att ingen ska gå förlorad. De que todos lleguen al conocimiento de su Hijo Jesús. Att alla ska komma till kännedomen om Jesus Kristus, hans son. Sea donde usted se encuentre, Vart du än är idag. si usted lo pone a Jesús en primer lugar, Om du inte lägger Jesus som din mittpunkt todo empieza a cambiar. på första plats, så kommer allt börja förändras. Dice, el reino de los cielos Det står att himmelens rike se ha acercado. har närmat sig. Él es un rey bueno, Han är den som regerar. quiere lo mejor para vos. Han vill det bästa för dig. Quiere que vos tengas lo mejor, Han vill att du ska ha det que tu bästa. familia esté bien. Han vill att din familj ska må bra. Pero quiere una cosa, Men han vill ha en sak. que tú le dejes sentar en el centro de tu vida. Att du låter Jesus sitta i ditt livs mittpunkt. Porque vas en el trabajo, För att du går till jobbet en el trabajo hay gente que necesita. Tú te levantas a la mañana, och där finns människor som behövs av Jesus. Som när du vaknar på morgonen, ¿qué es lo primero que piensas? vad är det första du tänker på? Señor, ¿qué hacemos hoy? Herre, vad ska vi göra idag? ¿A quién le hablo hoy? Vem ska jag tala till om dig ¿A quién idag? abrazo hoy? Vem ska jag krama om ¿A idag? quién le amo hoy? Vem ska jag älska idag? Cuando Él dice, ámame a mí primero, När Herren säger sätt mig först, Él es sabio, hermano. han är vis, mina Porque syskon. Él es el que te puede dar la medida För det är han som kan ge dig det måttet para amar a Él, a Él, a Él, a Él y a Él. för att ge till honom, Es el henne, único. honom, henne. Han är den ende. Es el único Han är den ende que puede ordenar todo. som kan ordna allting. Todo lleva un proceso. Allting för med sig en process. Cuando Pedro dijo, Señor, dejo todo, När Petrus sa, Herre, jag lämnar allt te nu. sigo, Jag följer dig. Él no tenía nada. Så No tenía hade nada. han ingenting. Han hade Yo ingenting. te sigo, Señor. Jag följer dig, Herre. Cuando ven en Hechos, När vi Tres. ser där i Apostlagärningarna kapitel 3, Él habla så talar han. y la gente se convierte. Och människorna omvänder sig till Él Herren. camina Han vandrar y bara la sombra sana. och hans skugga helar de sjuka. ¿Me entienden? Förstår ni mig? Un discípulo En lärjunge da fruto, ger frukt, tiene gozo, har glädje, ama la palabra, älskar Guds ord. no habla de nadie, Den talar inte se illa om någon enfoca en annan. Jesús, Den fokuserar endast på Jesus. es sumiso, Han är underlåten. entiende la palabra, Han förstår Guds ord. busca más y más. Han söker mer och mer. No anda preguntando, no, pero el hermano no me saludó, no, este Han no går me-". inte runt och säger, ja men den här brodern eller systern hälsade inte på mig. Hermano, yo le digo, lo único, lo más importante Syskon, jag säger till er, det mest viktigaste, es lo que el Señor puede hacer en tu vida. det är vad Herren kan göra i ditt liv. Hace un tiempo atrás För en tid tillbaks hablábamos, så talade vi om, hablamos con unos hermanos, vi talade tillsammans med några syskon. yo le decía, lo más importante Och jag sa, det viktigaste, es lo que Jesús hizo en tu vida. det är vad Jesus gjorde i ditt liv. No necesitas un micrófono para estar acá adelante, no necesitas un micrófono para estar en la plaza. Vi behöver inte mikrofon för att stå här framme eller stå ute på torget. Una persona que tú le entregues el mensaje En person bara som du ger budskapet puede till cambiar la historia de todo un país. kan förändra hela landets historia. Se lo digo porque lo sé, Jag säger det här endast för att jag vet om lo he det. visto. Jag har sett det själv. Un discípulo da fruto, hermano. En lärjunge ger Un frukt. discípulo da mucho fruto. En lärjunge ger mycket El frukt. hermano Carlos Torres nos decía la semana pasada Vår broder Carlos Torres sa förra veckan que separados de mí, att när ni är avskilda från mig nada podés hacer. kan ni inget göra. No hay nada. Ni kan inget No göra. hay nada, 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 absolutamente nada, hermano. Ingenting, ingenting, absolut ¿Sabe que dice ingenting. la palabra que ustedes son la sal de la tierra? Vet Dice ni la vad det står palabra. i skriften? Att ni är jordens salt. Dice que, y esto más para los jóvenes, Och det här är mer också för de unga här. que piensan que lo toma, lo dejo, lo tomo, lo dejo. Som Que funderar på, ska jag ta emot eller inte? Ska jag lämna det eller inte? ustedes son la sal de la tierra. Ni är världens salt. Pero si la sal pierde su gusto, Men om saltet förlorar sin sälta es pisoteada por los hombres, dice la palabra. är det nedtrampad av människorna, står det i skrifterna. Pisoteada por los hombres. Nedtrampad av No hay människorna. absolutamente nada Det finns absolut ingenting bueno fuera de Jesús. som är gott utanför Kristus. No hay nada. Det finns ingenting.
solamente con Él bara med honom, puedes dar fruto. så kan du komma med frukt. Amén. Amen. Amén. Den un aplauso a Amen. Ge en Jesucristo. stark applåd till Herren. Es solamente Él. Det är för honom. Amén, hermanos. Amen. Yo no sabía cuánto tiempo tenía, Jag visste inte hur lång tid jag hade på mig att prata. pero creo que estamos bien, pastor. Men jag tror att vi ligger bra till. Una cosita más. En sak till. Vemos que la gente que no tiene a Jesús, Visera- hagamos de cuenta que esto es un poquito cortito Vi de ska la escuela lägga, bíblica. lägga märke till att det här är en liten kort Hagamos de bit. cuenta que tu vida es una silla. Vi ska ta det här som en övning att ditt liv är som en stol. ¿Mm? Una persona que no es creyente, que no ha recibido a Jesús, Så en person som inte är troende, inte tagit emot Jesus, está sentada ahí de sitter i den där stolen y ella decide, och den personen bestämmer, su ego decide, sitt eget egoism bestämmer. ¿Mm? Qué es lo que voy a hacer para poder agradar a los otros, Vad ska jag göra för att kunna glädja andra? cómo voy a actuar, Hur ska jag agera? cómo me voy a vestir Hur ska jag klä mig? y todas las demás cosas. Och alla andra saker. Para poder, ¿sabes lo más maravilloso que hace Jesús? Vet ni vad det mest underbaraste som Herren gör? Primero que todo te salva de ti mismo Först av allt, han räddar dig från dig själv. y después te salva de los demás. Och sen så räddar han dig från de andra. Es maravilloso. Amen. Han är underbar. Por eso te va a costar algo Men det här kommer kosta dig någonting. seguir a Jesús. Det kommer kosta dig någonting att följa Jesus. ¿Mm? Y te va a costar tu vida. Det kommer kräva någonting av dig. Det kommer kräva dig ditt liv. Te va a costar algo Det kommer kräva dig någonting que no es para vos, som inte ens är för dig. porque vos no sos para vos mismo. För du är inte ens för dig själv. Entonces, vos sos hecho para Él. För du är skapad för honom. Así que no se hagan problemas. Gracias, Señor. Amen. Así que bueno, eso cuando no tienen a Jesús. Cuando después hay personas que han recibido a Jesús, son salvos. Så det var det vi pratade om. Det är de som inte har tagit emot Jesus. Och sen nu ska vi prata om de som har tagit emot Jesus, som är frälsta. Pero todavía yo sigo sentado y Jesús está ahí. Men sitter fortfarande på sin stol, men har Jesus vid sidan om bara. Yo sigo decidiendo, sigo criticando, sigo con desánimo. Jag fortsätter och väljer själv. Jag fortsätter och kritiserar och vara nedstämd. Yo viví así de 2003 a 2009. Och jag levde så mellan år 2003 till 2009. 6 años así. Så 6 år levde jag så. Y después están los discípulos, Och sen har vi där lärjungarna också, que son espirituales, que aman a Jesús, som är andliga och älskar Jesus. que buscan a Jesús día y noche. Som söker Herren Jesus dag och natt. Y esto dan fruto. Och de ger frukt. ¿Mm? Han hecho a Jesús como el Señor de su vida. De har gjort Herren till centrumet, mittpunkten i deras liv. Tienen amor, De har kärlek. tienen gozo, De har glädje. tienen paz, De har frid. templanza. De har stillan. Una vida totalmente centrada en Cristo. De har ett liv som har hela livet centrerat kring Jesus. ¿Y sabe qué es lo más importante de todo? Men vet ni vad det viktigaste av allt är? Lleva a otros a Cristo. De för med sig andra till Kristus. Amén. Amen. Eso es cuando Jesús se sienta acá, Det är när Jesus sätter sig på tronen. en el trono de tu vida. I ditt livs tron. No hay absolutamente nada afuera. Det finns absolut ingenting El utanför. gozo Glädjen está ahí. är där. Cuando Él se sienta acá När Herren sätter sig y es här. Señor y amo de tu vida. Och han är Herren i ditt liv. Ahí se empiezan a transformar las vidas afuera, hermano. Där börjar liven att förvandlas. Usted pone un pie en el trabajo Du kan sätta din fot på ditt y arbete. dicen, wow, Och så acá kommer, algo pasó. och de runt omkring dig kommer märka att någonting har hänt. Va en el bus Du kommer kliva på bussen y algo pasó. och någonting har hänt. Todas las cosas les son para bien a los que aman a Dios, hermano. Alla de som tror på Todas las Herren, cosas. allt vad de gör för med sig till gott. Se para el tren 1 hora, Även om bussen står still i 1 timme, un cristiano que está sentado, un hijo de Dios que está sentado en el trono todavía, så sitter en som är kristen och lärjunge och har Jesus i sitt liv som Guds tron. una persona que tiene a Jesús como su Salvador, Det är en person som har Herren som sin frälsare. pero todavía sigue la persona misma sentada en su trono. Men personen själv sitter i sin egen tron fortfarande. No viene el tren y dice,
Tåget kommer inte, så säger de. Ah, pero ¿qué pasa? ¿Qué esto? ¿Qué? Ay, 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 pero ¿qué pasa? Yo pago todos los meses y esto no funciona. Men vad är det som händer? Bussen är sen och jag betalar SL-kort varje månad. Men vad är det här för någonting? ¿Sabe qué dice un discípulo? Vet ni vad en lärjunge skulle göra? Wow. Wow, Enseguida viene uno al que le tengo que hablar. det kanske måste komma någon för att jag ska tala med dem. Tengo tiempo para matar. Nu har jag lite tid att döda. Enseguida viene uno estresado, todo, ¿por qué? Ibland det kanske kan komma någon som är helt stressad Y se va a encontrar con Jesús. och så kommer de mötas av Jesus. Cuando tú le abres la puerta a Jesús När du öppnar dörren till y Jesus lo haces Señor, och du gör honom till Herre, wow, wow, empiezan a pasar cosas. då börjar det ske saker. Tenemos el ejemplo de nuestro hermano Sebastián. Vi har våran broder Sebastian som ett Llevó un exempel. proceso como Pedro, Han var ett exempel och som en process som Petrus. pero después hay fruto, hermano. Men sen blev det frukt. Cuando es Señor y dueño absoluto de tu vida. När Jesus blir fullständig Herre i ditt liv. Una persona, En person, un pecador que se arrepiente, en syndare som omvänder sig, hay fiesta en los cielos. så blir det fest i himmelriket. Imagínese, hermano. Tänk dig det, mina syskon. Tú le hablas a una persona Du talar till en person y la persona recibe a Jesús. och personen tar emot Herren. Su nombre es escrito en el libro de la vida. Dess namn blir skrivet i livets bok. Esa persona se muere mañana Den Esa personen går bort och dör imorgon y se va con Jesús. och går direkt till himlen med Alltså, Jesus. ¿usted entiende la responsabilidad que tenemos como hijos de Dios? Förstår ni då det ansvaret vi har som Guds barn? Nos cruzamos con personas todos los días. Vi möts av olika människor Por varje eso le dag. decía que imagínense ustedes cuando recibieron a Jesús. Det var därför jag sa till er, kom ihåg när ni tog emot Herren. Cuando Jesús caminaba, När Jesus vandrade muchas personas no lo tomaron. så var det många människor som bara gick förbi. Y hoy pasa absolutamente lo mismo. Och idag händer exakt samma sak. Hay personas que no pueden. Det finns personer som inte kan. Pero cuando tú lo haces Señor de tu vida, Men när du gör Jesus till Herren i ditt liv, esas personas empiezan a ver a Jesús en ti, hermano. så börjar de människorna se Jesus i dig, mina Sea syskon. donde vaya. Vart du än går. No vas a encontrar otra cosa Du kommer inte kunna träffa någon annan sak que te dé más alegría som ger dig mer glädje que una persona viendo a una persona que reciba a Jesús. än att se en annan människa ta emot Jesus. De muerte a vida. Från död till liv. De muerte a vida, hermano. Från död till liv, mina syskon. Cuando yo veía estos meses que seguíamos a veces al Sebastián, När jag var med på de här månaderna, ibland när vi följde efter med vår broder Sebastian, y venían 100 personas a recibir a Jesús, och det kom fram 100 personer och tog fram Jesus. 300 personas la semana pasada, 300 personer som tog emot Jesus förra veckan. te quebra entero, hermano. Det förkrossar dig. Porque esas personas de muerte a vida, För hermano. de människorna går från död till liv. Alltså, usted me entiende lo que le estoy diciendo. Förstår ni vad jag säger? De muerte a vida. Från död till liv. Y para Jesús no hay acepción de personas. Och Gud är inte partisk och gör skillnad mellan människor. Él llamó a Pedro Han kallade på Petrus, pescador. fiskare. Llamó a Leví, Mateo, Han kallade Levi, Matteo. Cobrador de impuestos. Han var skatteman. Trabajaba para los romanos. Han arbetade för romarna. Llama a Celote, Simón el Celote. Han kallade på Simon Zelote. Era un terrorista, un revolucionario. Han var en revolutionär terrorist. Y lo hace terrorista de Cristo. Men nu är han Kristus terrorist. No hay acepción de persona, hermano. Gud är inte partisk, han gör No inte skillnad importa, no bland creas la människor. mentira. No, yo no puedo, yo no esto, yo que mi familia, Tro inte på den där lögnen att nej, jag kan inte, men min familj då, men det går inte. mi pasado, Mitt förflutna, toda mentira. allt är lögn. Jesús quiere usarte. Jesus vill använda dig. Amén. Gracias, Amén. Señor. Tack Herre. Gracias, Jesús. Tack Jesus. Cristo, acá hay muchos terroristas de Cristo. Här finns det många terrorister. ¿Sabe que hace un tiempo, hace una semana atrás, Vet ni, för några veckor sedan le comentaba a un compañero de trabajo, så sa jag en sak till en jobbkompanjon. decía,
hay personas en África Jag sa att det finns personer i que Afrika están orando por Suecia. ¿Sabían ustedes o som no? ber för Sverige. Visste ni om det? Por un avivamiento en Suecia. De ber för Sverige. Y él me dice, sí, es bueno que, ¿cómo se dice? Utsatta människor. Personas en necesidad. Sí, personas que no tienen nada. Det är bra att man ber för de människor som är i behov, i nöd. Tengan algo de que agarrarse, alguna fe. De har någonting att ta tag i, en tro. ¿Sabes que no? Vet ni, det är inte så. Porque el reino de los cielos För att himmelrikets rike, es de valientes. det är endast för de som är No modiga. es de utsatta människor. No es para gente en Gente pobrecita. necesidad. No, Inga no es. stackare. No es para valientes. Utan det är endast för modiga Porque los människor. valientes För de modiga, arrebatan el reino de los cielos. de tar himmelriket i handen. Amén, gracias Señor. Amen. Gracias Jesús. Así que hermanos, Så mina syskon, voy a ir cortando por acá. jag ska börja sammanfatta lite nu. Pero inclinemos nuestros rostros, vamos a orar al Señor. Vi ska böja ner våra ansikten inför Gud. Gracias Señor. Tack Herre. Gracias Señor por tu palabra, Padre. Tack Herre Jesus för ditt ord. Gracias por tu Espíritu Santo, Señor. Tack Herre för din heliga Ande. Gracias Señor porque en este momento, Señor, tú estás revelándonos algo nuevo, Señor. Tack Herre för att du i denna stund uppenbarar någonting nytt för oss. Gracias Señor porque tú estás diciendo en este momento, Señor, que tu obra la haces a través de tus discípulos, Señor. Tack Herre för att du vet där i himlen att du gör verket genom dina lärjungar. No solamente con creyentes, Señor, Inte bara med dem som är troende, sino con discípulos. utan med lärjungar. Discípulos que dejan todo, Señor, Lärjungar som har lämnat allt y te Herre siguen, Padre. och följer dig. Y te siguen, Och Señor. de följer dig Que son Herre, transformados, som är que förvandlade, tienen hambre de ti. som har hunger efter dig. Gracias, Jesús. Tack Herre. Y hoy yo te pregunto a ti, hermano, Därför jag frågar dig nu mitt syskon. ¿dónde está Jesús en tu vida? Vart är Jesus i ditt liv? ¿Está sentado en el trono de tu vida? Sitter han i ditt livs tron? ¿Ocupa Él el primer lugar? Är det han som ¿O es har solamente platsen i tu ditt liv? Salvador? Eller är han bara din frälsare? Él es Señor total de tu vida. Är han fullständig herre i ditt liv? Señor total de tu economía. Är han fullständig herre i din ekonomi? Señor total de tus sentimientos, de todo. Är han fullständig i allt som rör ditt liv? Din familia, I din familj? de tus hijos, Señor. I dina barn, Herre? Él es Señor de todo. Han är herre över allt. Es tu Señor. Han är din herre. Levanta tu voz al Señor y empieza a clamar. Höj upp din röst mot Herren. Börja Empieza a ropa. decirle, Señor, Säg till Herren: Señor, quiero que seas el Señor total, Herre, total de mi vida. jag vill göra dig till Que fullständig cada herre i mitt liv. segundo del día Varje sekund av min piensa en dag ti, Señor. ska jag tänka på dig, Herre. Piensa en todas esas personas que necesitan de ti, Señor. Ska tänka på de personer som Piensa behöver en av todos dig. esos familiares que necesitan de ti, Señor. Tänka på de familjerna som behöver av dig, Herre. El Señor utiliza discípulos, hermano. Herren använder lärjungar, mina Los syskon. discípulos dan fruto. För lärjungarna ger frukt. Fruto para vida eterna, hermano. Frukt för evigt liv. Gracias, Señor Jesús. Tack, Herre Jesus. Yo no sé si estás por primera vez acá en este lugar. Jag vet inte om vi är här första gången på den här platsen. Hoy es tu oportunidad también para abrirle tu corazón al Señor Idag tar jag den auktoriteten att du ska få öppna upp ditt hjärta inför y que tu Herren. historia empiece a cambiar. Och att din historia börjar förändras. Que la vida de tu familia empiece a cambiar. Att din familjs liv börjar förändras. Porque el Señor te va a usar a ti. El Señor te va a usar a ti För Herren kommer använda dig para cambiar la historia de tu familia. för att förändra din familjs Para cambiar la historia. historia del lugar donde tú vives. För att förvandla det området där du bor. Solamente que des el paso Bara ta det där steget para vida eterna. för evigt liv. Para que el Señor escriba tu nombre en el libro de la vida. Att Herren ska få skriva ditt namn i livets bok. Hoy es día de salvación, hermano. Idag är frälsningens dag. Es día de sanidad. Idag är helandets dag. Gracias, Jesús. Tack Jesus. Gracias, Señor. Tack Herre.